Man drog väl Lina Cola då och då när man var mindre. Sen prövade jag att röka ganska mycket när jag var yngre också. Men det var aldrig riktigt min grej. Sen när psykosen började slå in typ om 20 års ålder. Då, alltså när det psykotiska beteendet och sjukdomen började ta fäste på riktigt. Då kunde jag inte röka en joint liksom. Rökte jag en joint då blev jag psykotisk helt enkelt. Sen kom väl, jag började med amfetamin när jag bodde i Oslo. Och använde amfetamin för att kunna jobba. Jag jobbade faktiskt som en bartender. Wow. Det funkade ett tag, det gjorde det. Men sen kom den nedturen också. Psykosen gjorde att det inte funkade. Då gick jag med in på cola. Kokain är någonting som jag än idag liksom kan ta en lina av lite då och då liksom, för att jag menar fan. Kokain är fantastiskt. Så är det ju liksom. Vad folk än säger. Då känns livet, även om det är liksom falskmålat, så känns livet helt okej just då. Liksom. Men det har ju sina bakslag också. Det är liksom, jag kan inte använda narkotika. Säga när jag till och med äter narkotika utskrivet varje dag. Men jag menar alltså som rusmedel.